Olof Rudbeck. Du kommer att diskutera Olof Rudbeck. Han var professor och rektor vid Uppsala universitet på 1600-talet. Han var forskare och expert på många ämnen, bland annat arkitektur, medicin och historia. Många av hans upptäckter var banbrytande och hjälper oss än idag, bland annat lymfsystemet. Han kom också på en del teorier som för oss idag kan tyckas orimliga och rent av konstiga. Han skrev bland annat en bok kallad Atlantica, där han kom med flera bevis på att Gamla Uppsala egentligen är den mytologiska sjunkna staden Atlantis. Din uppgift är att utifrån videon och frågorna diskutera om man kan tro på vad personer säger. Hur vi själva kan avgöra vad som är rimligt och vilka problem som kan uppstå kring det. Du ska kort presentera ditt ämne och sedan förklara hur du tänkt kring frågorna. Det är viktigt alltså inte att ge rätt svar på frågorna, utan att du kan redovisa hur diskussionen har gått och hur du kommer fram till dina svar. Fråga 1. Varför trodde folk på honom? Tror du att alla trodde på honom då? Fråga 2. Tror du att han hade rätt om Atlantis? Motivera varför och varför inte.